Då tar vi och kikar in lite på SP500 inför öppningen. Det är den 29 i fjärde. Kikar man lite här nu så ser lite positivt ut nu då. Men det är ju, det har varit lite mer under natten och det har varit mer positivt då. Och sen kan det ju hända vad som helst fram till 15.30 när USA öppnar. Så det känns lite som positiva toner i alla fall. Det som är intressant nu då är ju den igår där att vi alltså där gapade upp och gjorde det. Och sen att sen kan man säga fade hela dagen ner. Vi fick i fall en lägre stängning än måndagens stängning där då. Och kikar man in med line chart så är i fall den stängningen högre än den. Och viker ner härifrån då, då kan vi få in datum 27. Och datum 27, ja, det har vi ju nämnt flera hundratals gånger. Datum 27 är ju de som är gulmarkerade här och vi har ju sett att vi kan ju få eller har fått en reaktion med det här datumet. Även för OMX30 och SO500. Nu är inte det så här, alltså skulle jag dra vidare uppåt nu idag nu då. Och även torsdag då. Fredag borde ju vara stängt eller om det är halvstängt. Borde vara stängt och torsdagen blir en halvdag tror jag. Att kika på den tjortan. Så vi får se lite. Det är när jag trycker på uppåt mot datum 30 istället som viker ner. Ja, vi får se lite som händer, men i alla fall skulle det fade på neråt här nu då, så får vi in datum 27 där. Så det är väldigt intressant och gött där. Jag pratar lite om MA52. Vi har ju ovanför den medelvärden då. Så kikar man så ser det positivt. Och är det korta nu och även mellan tiden kan man säga då, så är det fortfarande bullish uppåt nu då. Men vi får se lite vad som händer. Vi ska gå in i tre dagars eller tre timmars här. Jag pratade om den här zonen gjort nu ett tag här och vi gick upp och nu kom in alltså blir reaktioner. Så här nu får vi se lite som händer. Det kan också vara så att det går upp och sen blir att det blir reaktion där, men och så att det viker ner såna, men ja, jag vet inte, vi får se. Men i alla fall i den här zonen så finns det ju diverse fibrationsnivåer, alltså flera som kommer in samtidigt då. Så han är lite med gangrätt, att det kommer in lite gangstöd och sånt där. Men i slutändan kan också allt det här brydda skit och ingenting. Att, så att det blir bara en liten pausning, att det blir så här rött, alltså en reaktion, och sen att det driver uppåt. Så intressant i alla fall. Från botten och upp nu då som är 193 punkter. Och nu är jag även i 3 timmars grafen och från bott och upp så är det ju 15 candlesticks mellan. Och det är ju hälften av 30 cykeln. Sen har vi ju ett tal som är också intressant, det är ju talet 33. Och följer man lite med corona så vet man vad jag menar om talet 33. Det kommer också in där. Och kikar man lite nu, nu alltså i timgrafen här och kikar från så här reaktions som här en exempel, ja, hur många är det? Det är 33 candlesticks och även härifrån, från därifrån till upp dit då, 33 även från därifrån och exempel så då. Och talet 33 är också viktigt, men jag har kört mest på 30 cykel har jag gjort, men det kommer in diverse tal och sånt. Och det är samma som för OMX30 här. Om vi nu så vi ser. Nu blir det fram och tillbaka här. Men, från topp till botten är cirka
Det är ju 33,8%, men att det kom in på 33%. Så väldigt intressant att det gör så. Ja, nu är det lite rörigt här med diverse linjer och allt här, men i alla fall den jag loggar ju stopparna i en timmes grafen. I alla fall, vi hade ju en mini short på runt 28,89 ungefär. Den är ju borta nu då. Och det kan ju vara så att jag tryckte på och sen att alla fick vända eller ha burstoppar till exempel, och sen då går ju marknaden lite ner kan man säga, och sen går sidledes. Så får vi se nu vad som händer. Men vi har ju en mini short VP 92 som ligger på 29,94 ungefär nivån. Och vi har ju även diverse gap och sånt också här, så ja, vi får se hur den här zonen blir då, om vi trycker vidare uppåt. Och det. Ja, för, men jag har även som exempel här, och nu har jag 13 minuters grafen och kikar man lite som från botten upp, alltså då är det 60 candlesticks emellan. Och även från därifrån till dit, och även från som har varit nu då, exempel från den botten upp till toppen då, 60 candlesticks. Och 30 syn kommer också in där. Igår när det blev reaktion ner så sålde jag en liten position. Så vi får se vad som händer nu. Och hur jag agerar sen, men min tradingplan var ju fall att det kom i zonen så skulle jag hitta på någon fin vändning. Och här kan man se att det blir ju reaktionen gick upp och sen att det vände ner nu då, men sån här lite hur med räkningen, har vi fått in en, två och sen tre, fyra. Så då får vi se om vi är i våg 5 här nu då. Eller att det här är en 1, 2 och så är jag vidare upp i 5 sekvensvågor. Alltså. Sen är lite mäter man med Fibonacci expansion så här. Så är ju inte den, alltså den trean då, är inte längre en ettan, men det kan vara så att den är trean istället här. Så vi får se lite vad kan vara så här då. Och så ska vi ner i en våg 4 nu då. Och du vill att det ska gå under den här botten. Men vi får se. Jag ser lite överlappande här och sånt. Och men ja, det är lite med lite wave. Det blir exempel så här då, att vi att det här är 1, 2, 3 och så att det går ner i en 4 och så upp i en 50 våg. Så men ja, det är som vanligt, jag kan ju sitta här och gissa så. Var det något mer jag tänkte på? Nej, det är, kikar man lite på slagen på, nu är jag alltså på 5 minuter och hur det slår upp och ner här exempel. Vi har ju sett lite 15.55 som här exempel. Det kommer in 15.40. Så 15.40 är också intressant. Det har varit lite som 16.40 och 17.40 och såna grejer. Ja, som här 21.40 också. Och som här 16.40. Botten där så. Mycket tips som vanligt. Men 10, nej. Ja, men i alla fall, vi får se under dagen vad som händer så, yes. Så fick ni tips på, man, ifall jag och trader och kolla lite så,
Man är ju bara en bråkdel. Sådär så. Yes. Bra, ha det så bra. Vi hörs. Hej så länge.